Let's start from the beginning. Sápmi is the land colonized by Norway, Sweden, Finland and Russia. Its natives are the Sami people. For centuries, the Sami's land has been stolen and destroyed by agriculture, forestry, mining, damming and other industries. The Sami people never fought the colonizers. That's why they now live in four different countries. Like any colonized people, the Sami has been mistreated by the authorities. Their ways of life has either been destroyed by progress or exploited for PR purposes. British Beowulf Mining, with its Swedish counterpart Jokkmokk Iron Mines, wants to test the iron ore in a completely new area of Sápmi outside Jokkmokk. The corporation wants to raise its shares and sell the permission to start a huge open-cast iron mine, destroying a beautiful landscape. The mine would completely cut off the route for the migratory reindeer. If the mine is started, the Swedish government will pay for infrastructure, like railroads. This will make it easier to start more mines in the area. So the iron mine opens up for exploitation also for copper mines, known to be very toxic. All mines with their own processing plants have wastewater dams where toxic waste is stored. These dams often leak tons of toxic heavy metals downstream and has to be looked after until the next ice age. In the next ice age, all these toxic dams will burst and pollute the water everywhere. Staten vill hjälpa ett vinstdrivande företag att förstöra vattnet för människor som har perfekt rent vatten. Och det är helt jävla sjukt, så att det måste man bara göra någonting åt. Vi var några kompisar som var i Ojnare. Och när det hade lugnat ner sig och skogen fick besked om att stå kvar. Det fick skogen höra nämligen. När vi bestämde oss för att åka upp till Gállok för att fortsätta protestera mot gruvboomen och det här ohållbara användandet av ändliga resurser, vilket medför gruvor. Om vi bara använder mer och mer saker så behöver vi mer och mer material för att göra de här sakerna, och det betyder ju bland annat gruvor. Och det kan aldrig vara hållbart med gruvor. Förr eller senare så tar mineralet eller kalken eller vad det nu är slut. Och då måste det öppnas en ny gruva. Och en till. Och en till. Och en till. Och det håller inte. Ja, det är ju inte klokt egentligen. Förstör en skalkapark. Ja. Parken blir ju helt förstörd. Mm. Och det värsta är att den här slamdammen, kommer den att spricka, då får Luleå ta sitt vatten i Piteälven. I början av juli så arrangerades det en workshop av professorer från Uppsala universitet. Men det blev ju mest internt. Så efter workshopen så hade vi en diskussion och beslutade att vi skulle flytta lägret upp till vägen som leder in till prospekteringsområdet och bygga en barrikad över vägen. Och när vi hade beslutat det så blev det en mycket bättre stämning i lägret. För då kändes det väl mer som att vi faktiskt gjorde någonting.
The 29th the cops came to break the blockade. Jag själv, jag sitter här uppe i ett torn på vägen som leder in till området där de vill fortsätta exploateringen av Norrland genom att öppna en ny järngruva. Nu kommer polisen hit och börjar rycka i grenar och i själva tornet. Jag sitter fast i ett lås jag inte kan öppna, så det är inte svårt. De har låst fast här uppe. Vi sitter alltså fast i det här tornet som polisen försöker riva. Nu drar de mig från tornet ner till en grävskopa flera meter ovanför marken. Jättebra. They were served surströmming water through a water pistol. Acted violently and then destroyed the blockading towers. They drilled a few holes for dynamite and then left. The same night, a new improved tower was built on the road and the holes in the ground was mysteriously filled with gravel. Varför blockad? Ja. En blockad är ett bra sätt att göra fysiskt motstånd. Då är man på platsen där det händer och så samlas det människor kring. Och så föds gemenskaper och det är inte bara den själva blockaden att stoppa som är grejen, utan man är där tillsammans och så kan man göra motstånd på flera olika sätt och på flera olika ställen i framtiden. Och en blockad utesluter inte några andra taktiker, utan man kan göra andra saker samtidigt. Det rådande exploaterande systemet är uppbyggt för att inte kunna förändras, så det kommer inte förändras inifrån och det kommer inte förändras frivilligt, så att någon måste sätta stopp för det när det spårar ut. Kampen i Gallock är ju bara en symbol egentligen för alla kamper som pågår i Sápmi och i, egentligen i hela norra Sverige. Där staten egentligen bestämmer att vi som bor där inte har någon rätt att bestämma över våra egna land och vatten. Och vi har inte rätt att ha ren miljö och vi har inte rätt att föra vidare egentligen vår nästa generation säkert i området. Och ser man från det samiska hållet så har det här pågått i flera hundra år att man har kommit och tagit mark och gett åt någon annan utan att tänka på det folk som redan bor där och det folk som egentligen har landrättigheterna. Och man har ju pratat om att kolonialtiden är över, men det är den verkligen inte. Skulle det inte finnas kolonialism så skulle kolonierna vara de som var de rika liksom, för de sitter på naturresurserna. Afrika skulle inte vara fattigt och Norrland skulle inte ha någon brist på försörjning liksom, för att det finns resurser, men de tas ifrån de länderna som är kolonier. Problemen som vi ser i världen idag är så allvarliga att vi måste göra någonting åt det. Det är folk och dör och arter försvinner med en fruktansvärd hastighet och klimatförändringar och allting som folk hör hela tiden, men vi måste göra någonting åt det också och inte bara berätta om det. Ja, vi lever i ett system där människor bara jobbar på och gör det de ska, medan de vet om att folk svälter överallt och att vi lever i västvärlden, lever vi på andra människors bekostnad och vi håller på att förstöra planeten mer och mer varje dag. Vi bara utrota. Men det är ingen som gör någonting åt det. Det är liksom bortkopplat på något sätt. Det är som om omänskliga robotar kommer och bestämmer över människorna att nu ska ni förstöra er miljö så att ni inte kan leva här i framtiden. Folk har som en försvarsmekanism i hjärnan att så länge de bara gör sitt jobb och går till sitt arbete så försvinner det där. Då slipper de ta itu med de där frågorna, vad de ska göra. Och det är lite samma med att köpa ekologiska prylar. Då slipper de ta ansvar. Vad skulle ansvaret innebära? Att göra motstånd för att skydda världen de bor i.
och skydda skogarna, skydda allt liv för nästkommande generationer. Okej. Lycka till allihopa. Ja, lycka till. Den som äger bilen som står här tvärs över vägen måste ta bort den nu. The next attack from the colonizing cops occurred August 11th. This time two persons had attached their arms and dug down tubes in the road. Jag fick ganska ont i nacken efter den händelsen, så att då fick jag som en ny insikt om hur polisens liksom polisen i sig är hämmande för förändring i samhället, och hur jag efter det liksom kände smärta och ville bara springa och gömma mig så fort jag såg en reflexväst. Och de är till för att upprätthålla det rådande systemet, och det rådande systemet håller på att köra allt i graven liksom. 2 hours of digging got them loose, and then the cops destroyed the towers with people still sitting in them, even though people were screaming that they were sawing in parts important for the construction. One girl and one cop fell 3 meters from the tower while another girl was still underneath. Kan man ringa ambulans då? Men vi ska göra det. De har så jävla inget koll. Det är helt sjukt. Men att hon skulle falla ner, eller vad är meningen? Jag kan inte svara på det, för jag vet inte. Vad synd. De har inte lyssnat på oss. Skit, om vi har sagt att allting hänger ihop så har de bara kört på. Nu backar ni allihopa! Det är som tragiskt för dem. Det är mina vänner. Jag känner dem. Jag tror inte att det är någonting som de har någonting ihop. Respektera varandra. The cop in charge didn't acknowledge that this had ever happened. Men släpa inte benen! Alltså, kommer du komma här? Det är därför polisutbildningen att hon... Vissa säger ju att, jo men, prata med politiker så får de göra någonting. Men de gör ju ingenting, det händer ju ingenting. De här Coop-mötena leder ingenstans. Så... då får vi ju försöka med någonting annat. Mm. Som att stoppa dem själva. Ja, om det är lagligt eller olagligt spelar absolut ingen roll det man gör. Alltså, man kommer göra vad som krävs för att skydda det man är beroende av för att överleva. Och det ens barn är beroende av för att överleva. Anledningen till att vi gör det vi gör är att alla de andra sätten inte fungerar. Och egentligen så är det ganska enkelt idag. Testa vad som funkar och kör. Whatever works. Polisen har ju egentligen gått de här riskkapitalbolagens ärende hela tiden med statens hjälp. De har ju verkligen välsignat de här bolagen att komma och förstöra miljön. För det är ingen som har ifrågasatt, det är ingen polis som har ifrågasatt att de verkligen ska vara där eller sagt nej, vi vill inte göra det här. Och det är konstigt att polisen kommer så fort gruvbolaget knäpper i fingrarna. För det var verkligen så att gruvbolagen ville in och göra åverkan på miljön och förstöra. Då ringde de till polisen och bestämde en dag som polisen skulle hjälpa dem att komma in till området och ta bort oss och ta bort blockaderna och göra vägen fri. Så ja, polisen har hjälpt de här utländska bolagen att förstöra vår gemensamma miljö. Och det har de gjort på ett brutalt sätt dessutom. Then security guards were hired by Beowulf to guard the road and the drilled holes. A few days later, the security guards gave up on keeping the road clear because the blockade was constantly rebuilt. Ja, men då har ingen aning vem som har beställt
ert företag? Ja. Vi bara arbetar. The blasting was postponed 10 days due to a mistake from the corporation to not let the Sami villages know in advance to evacuate their reindeer. Meanwhile, a new blockade was created by several Sami artists. Reindeer herder lassos were tied over the road symbolically. Efter den här sommaren så ser man ju redan nu att staten har börjat fundera på hur de ska komma vidare i ett smärtsamt, alltså smärtfritt sätt att öppna gruvor. Och det har ju den här Annie Lööf kommit på, att då ska man skriva handböcker tillsammans med länsstyrelser och Tillväxtverket. Och det här har ju kommit efter de här kamperna i somras, för de inser ju att man måste försöka lura samerna, just det här med dialogmässigt och bla bla bla. Men de fattar ju inte att vi har genomskådat dem nu, så nu kommer det bli svårt för dem. För nu kommer det vara hårt mot hårt. Det här är ju fortsättning på det man hållit på med i flera hundra år bland urfolk. Det är ju att man tar dem till ett möte, man pratar lite grann med dem för att de ska vara glada och tysta. Man kanske ger lite ersättning för något kommande år, och sen fick de att bryta. Det är det vad de menar med dialog. Det här handlar inte om en dialog. Handlar egentligen om att man ska ha två likvärdiga partner, men det är inte vi. Samerna är aldrig likvärdiga i statens ögon. Vi är bara liksom en fläck som ska bort om det ska öppnas en gruva. Ja, nu ska vi försöka vara vuxen, eller hur? Jo, men jag är vuxen. Ja. Du då? Men ta bättre kunskap om samerna och deras redskap, tycker jag. Jag kan tillräckligt om samerna. Vi har något som att stoppa den här gruvan här. Vi kan göra det på det lätta eller det svåraste. Det gäller följande. Sätter ni bilarna och så backar ni, vända och så kör ni tillbaka. August the 21st, the cops came again and broke the barricade. People argued that this is the working area of the Sami people, not Beowulf mining. Sluta! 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 Jag är sjukkvinna, jag vet att man inte bär sig åt på det där. Jag vet att du inte har sjukvårdsutbildning överhuvudtaget. Är det han som är besvärlig? No mines! Skam! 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 At one point, a person poured gasoline on himself and threatened to set himself ablaze. But the cops arrested him before that. The barricades on the road were repaired as fast as people could. This annoyed the cops very much. Later that day, people sat in the trees inside the 250-meter security radius. Ja, de tar vi inte ner. De får sitta där och vi väntar ut dem. The cops said they would wait them out, but blasted anyways, with one girl sitting just 25 meters from the site. Before that, the cop had come to cut off her safety harness. The following day they blasted the rest of the holes.
ni som står kvar på vägen nu när jag säger att ni ska flytta er, ni kommer att bli rapporterade. Står ni kvar kommer vi inte att lyfta er. Då kommer det upp då viss smärta hos er. Vi har olika metoder. Jag har ont i ryggen, jag kommer inte att lyfta. Ni får avgöra själv. Borde inte du vara sjukskriven om du har så ont i ryggen att du inte kan det utföra inte du dina arbetsuppgifter? Ja, om men du så är det. Vi diskuterar inte min sjukdomsbild nu. Utan ni flyttar ifrån vägen här. Annars tar vi fram metoder. Jag behöver inte förklara vad jag menar. Ni flyttar er från vägen och det gör ni nu. Jörgen, ta fram hunden. Okej, då tar vi bort den här. Nu går ni bort. Flytta på er! Backa! Flytta på er! Flytta på er! De sitter får man uttrycka här på, inte mitt på vägen, utan vid sidan om. Ja, men man behöver inte stå upp så det. Jag kommer att rapportera det här till FN. Jag är för rusarrättning, urfolksamernas rättighet. Och vi kommer att gå vidare. Vi stannar inte i Sverige. Så här, eftersom ni ska utreda era brott själva så tänkte vi att vi kunde utreda våra brott själva. Skulle vi kunna nej, göra det så mot det? Nej, det är inte så mycket. Nej, okej. Sidan. Vi åt sidan. Kliv åt sidan. Du hör ju hunden i dripp. Kliv åt sidan. Ni försöker med era maktmedel att skrämma oss. Men ni förstår inte att vi inte är rädda för er. Åt sidan, hunden är i drift. Alltså ni blir rädda dödaren. Fitt! Alla är förbi. Det har värt oss mycket det här jobbet som ni har utfört. Vi har fått syn från samernas sida. Vi är inte ensamma om det här. Som vill göra strid för våra rättigheter. I vårt eget land Sápmi. Everybody thought that the battle was over, but in the weekend the road was barricaded again. Beowulf still had the iron ore inside. Then a new, really high tower was built on the road. Saturday, a major event took place. Around 400 people showed up to show their support for a mine-free Gállok, invited by the Sami villages. After a demo with inspiring speeches, people started to take action. They threw the iron ore from the pits as far as they could into the forest to make it hard for the corporation. They threw a couple of tons that day. Jag tror det är så här att man har så länge blivit hunsad av staten. Samer har blivit så hunsad av alla stater att man har accepterat nästan vad staten har sagt åt oss. Och vi har hållit mössan i handen och tackat för det lilla vi har fått. För vi har aldrig förstått att man kan göra motstånd. Vi har ju aldrig krigat, vårt folk har ju aldrig slagits. Och det är kanske nu på senaste tiden man insett att vi kan kämpa tillsammans med andra. För vi vill ha samma mål, men vi har olika ingångssätt. Och jag tror det är bara senaste åren som vi insett att vi verkligen måste ta hjälp av varandra. För det är ju samma sak vi vill. Och det är ju tack vare att miljörörelsen har blivit så stor och synlig de senaste åren som vi kanske har börjat tordas göra motstånd mer fysiskt också. August 28, the Sami parliament came to Gállok and made their strong statement against new exploitations in Sápmi. The usually split up parliament now united for once. Sametinget kan inte acceptera fortsatt exploatering av Sápmi. With popular support against the mine in Gállok, they could now move their positions forward. The colonizing cops came back on September the 3rd to help Beowulf transport the stolen iron out.
This time they had replaced the brutal cop chief with another one to not look as bad as before. A Maori woman had a ceremony to keep Galloch safe for the future. The first to be removed from the road this day was Apmut Ivar Koljak, an 85 years old reindeer herder. Liberalerna har fått medin i Sveriges långa land. Storfinanserna har fått fria och gebann. Förra sommaren ville Nordkall plundra på Gotland. Nu har turen kommit till kalla gilla land. Och jag och pappa Bibberg säger nej, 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 nej. Nej, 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 nej. Ska de inte få, de river ner vårt vakthåll. Så ska vi bygga två, de vill fakta hela satt. Med flickel, järn, uran och koppar. Men vi ska stilla stoppa det med våra bara kroppar. Vi vill inte ha någon gruva i Kallak, vi blir rålack. Det blir folket som står kvar och bolaget som stack. Oavsett hur många snutar som de skickar till attack. Vi vill folket som står kvar och deras onda plan som sprack. Hör upp och ni tror vi snart ger upp, glöm det sig upp. Det här var bara ett kvartrupp av vår förtrupp. Trycker man i folkgrupp så förtjänar man en statsgrupp. Med naturen på vår sida är vi ta med fan som klubb. Se upp, se upp, vi är aldrig upp. Se upp, se upp, vi är aldrig upp. Och bolaget blev arga och reste rack. Beställde vi poliser som visade oss agg. Och som träffade oss i gruset och trampade på samisk flagg. Träffade oss i gruset och trampade på samisk flagg. För vi vet ju exakt vilka det är som ni är. I skiftande skepen där har ni redan varit här. The cops then scratched their beards over how to get the tower down. They then decided to let it stay. Instead, they built a new road around the tower. The corporation could then get the iron ore out, but were finished late in the evening. Then the blockade was over, for this time. The camp was recycled and cleaned up. The only structure left was Pentagon, a five-edged hut the warriors had built to decolonize the world. När motståndet mot till exempel gruvexploateringar blir starkare så kommer det komma kompromisser uppifrån från makten och från de privilegierade som vill behålla sina privilegier. Och det kan innebära en skatt på mineral eller det kan innebära att en same blir statsminister eller någonting. Men kompromisserna kommer för att vi är starka och vi hotar dem. Och kompromisserna är till för att söndra motståndet, för att dela upp oss. Och det är bara genom en fortsatt pågående revolt som vi kan bli verkligt fria. Slaget om Galloch är ju egentligen bara ett stort avstamp. Eller avstampet började egentligen förra året. Jimmy Ojnare, anser jag. Och det har varit ännu större avstamp också för folk i norra Sverige. För en jättestor kamp och ett jättestort motstånd. Så det här är bara början. Vi ser er. De här kamperna visar att få människor kan göra stor skillnad, eller kan göra all skillnad. Så att nu väntar nästa slag.
så kör vi. Om de ser andra människor som gör motstånd, som börjar hända överallt i hela världen nu, så kanske motståndet växer och så blir det fler och fler och så... Ja, sen blir det jävla fart. De ska skämmas, stämmas för varje damm som skulle dämmas, varje träd du vill fälla. För varje plats du vill spränga kommer det tränga fram tusen röster från oss som är Buffalo People. Vi som älskar och önskar att våran grönska ska alltså vara kvar där den är, utan att vi skär den här den. För faktum är att ni stryper en minoritet. Vet att vi står med ena foten i graven, men roten går för djupt för att slita loss. Det kommer aldrig att bita på oss. Vi går inte att muta oss och sluta. Det går inte att bräcka. Ni kommer aldrig att kunna knäcka us local people. Thank you.